När vi installerar Wordpress så finns det ju vissa saker som Wordpress att säga kan ur lådan, men det är inte alltid de sakerna räcker till. För det absolut mesta så finns det ju viss funktionalitet som vi skulle vilja ha av Wordpress, men det finns inte i standardutbudet. Vi behöver då titta på plugins. Idag tänkte jag att vi skulle ta och titta på hur man gör för att utveckla sådana här plugins för det är inte så krångligt att skapa sådana här plugins. Vad då ett plugin för någonting? Ett plugin till Wordpress det är någonting som utökar funktionaliteten i Wordpress. Låt oss säga att vi hemskt gärna skulle vilja ha Eh, bildvisar funktionalitet är ett speciellt bildgalleri som vi vill ha. Det finns kanske inte från start. Så då installerar vi ett plugin som gör precis det där. Vi kanske vill eh, backa upp våra databaser till eh, Dropbox varje torsdag exempelvis. Det där är ju ingenting som Wordpress kan från start, men då finns det ett plugin som gör det där. Ett skämt i Wordpress-svängen brukar vara att det finns ett plugin som löser det där så i princip vilket problem man än kan tänkas ha så finns det ett plugin som helt enkelt löser det där problemet. För att hämta plugins så surfar man till wordpress.org plugins det finns väldigt mycket plugins på den här sidan. Det finns plugins inom allt möjligt. Det finns plugins som gör det ena och det finns plugins som gör det andra. Problemet brukar inte vara att hitta ett plugin som löser det man skulle vilja, utan snarare så finns det så fruktansvärt många plugins som gör precis en sån här sak. Och problemet brukar snarare vara att sortera bland bland alla träffar man har fått. Låt oss säga att vi vill ha en en Twitter visare till exempel. Det finns tusentals plugins som gör att man kan visa upp Twitter strömmar exempelvis på sin WordPress-sida. Så problemet är normalt sett inte att hitta ett plugin som möjligen kan göra det man söker utan att det finns så många plugins som löser det så man måste helt enkelt kanske installera flera stycken, titta på lite recensioner, kolla hur många som har installerat det här pluginet tidigare och vad de tyckte om det, se screenshots och så vidare. Att helt enkelt undersöka lite grann före man sätter igång. För det finns garanterat många plugins som gör samma sak fast med en liten twist. När man har in på en Wordpress-sida så kan de här pluginen befinna sig i ett par olika statusar. Man kan ju ladda ner och aktivera ett plugin. Det är väl normalfallet. Pluginet finns då på sidan och är aktivt. Det finns dessutom möjlighet att kunna deaktivera plugins. Pluginsen finns och allting är där så att säga alla filer och grejer. Men pluginet är inaktiverat så funktionaliteten kan man inte nyttja och och så vidare. Men pluginet finns där i alla fall. Man kan se när man klickar på plugins knappen i Wordpress dashboard så ser man den här listan att just nu exempelvis bilden framför oss så finns det 26 stycken plugins på webbsidan. 17 av dem är aktiva och körs. 9 är inaktiva. kan nöja oss där. Det finns dessutom möjligheten att undersöka eller se i alla fall om de här är satta att autouppdatera sig eller inte. Det kan man också få reda på, men framförallt i alla fall här får du reda på om pluginet är inaktiv eller om det är aktiv. Som vi nämnde precis så finns det två olika så att säga status som ett plugin kan befinna sig i. Active är plugin som finns på webbsidan som körs. Koden i ett aktivt plugin är precis som koden i resterande delen av Wordpress. Den finns och funkar och är aktiv helt enkelt. All funktionalitet som pluginet ger får man med helt enkelt. Alla eventuella sårbarheter som pluginet kan tänkas ge upphov till får man också med. Jag eh, brukar försöka att vara lite restriktiv med plugins. Det är så lätt gjort nämligen att man installerar plugins som en tok och kanske inte riktigt tar järnkoll på vad de olika pluginen är bra för, vad de tillför. Om det är så att du har ett plugin som du inte riktigt vet vad det tillför, då ska du definitivt inaktivera det. Om det är något plugin som du inte riktigt litar på då ska du nog inte installera det till att börja med. Du ska definitivt avinstallera det när idén kommer upp. Plugins är nämligen en av de absolut vanligaste sätten att hacka, att ta sig in på en Wordpress-driven sida. Så de plugins som finns, försök att vara lite restriktiva med de plugins som du använder dig av och eh, se till att du alltid klockan tre på natten om det skulle behövas kan förklara varje plugin som du använder dig av. Vad det tillför för något. Ha bara plugins aktiverade som du verkligen vet vad det tillför och varför du har dem. Vi kommer att skriva en del plugins och eh, det som finns längst upp i filen som utgör pluginet är en så kallad header. Det här är den översta raderna kod och det här ligger i filen style.css. Eh, förlåt, inte i style.css. Det här ligger i pluginfilens php POP-fil. Jag var inne och snurrade på något annat där det ligger i style.css. Förlåt mig. Eh, Hedderfilen på Pluginet eh, ser ut på det här sättet. Eh, jag kan i hedderfilen berätta eh, namnet på plugin. Det är för övrigt det enda fält jag måste ha med. Jag kan berätta en länk till var man kan hitta pluginet. Eh, jag kan eh, ge en beskrivning av pluginet, berätta vilken version pluginet befinner sig i och vem som har gjort det och lite licensinformation och så vidare. Så det där matar jag in i pluginfilens header. Och eh, om vi då tittar i Wordpress på hur det ser ut. Så får jag upp den där grejen. Längst ner i den här listan så ligger då pluginet som jag precis gjorde. Mitt fina plugin som var name på mitt plugin. Eh, Kort beskrivning på mitt plugin. Är det var det jag skrev under description. Version 1.0, BY, och så här har vi länk till personen som har skrivit pluginet. Längst sist så har vi även Visit Plugin Site som då är länken till var någonstans som till exempel det här pluginet finns. Så i den här koden så kan du skriva lite metadata helt enkelt för att den här metadatan ska dyka upp på den här sidan. Vi kan nu se om vi jämför pluginet som vi precis skrev med exempelvis pluginet ovanför att eh, vilka fält som innehåller vilka värden så att säga i den här header-sektionen. Vad det gäller just den här header-sektionen så kan vi väl nämna det också att eh, wordpress är väldigt petig på hur man skriver den här. Eh, ibland har jag upptäckt så funkar inte plugin som man har gjort och eh, det som har gått fel är att man kanske har lagt in något mellanslag för mycket i den här. Man kanske har stavat fel på någonting. Den är väldigt petig med just hur headendelen ska se ut för att man ska kunna helt enkelt få och aktivera ens plugin. Så har ni problem med det där så titta så att ni har stavat rätt och så vidare. Det brukar vara där problemet ligger. När du har gjort ditt plugin så tänk på att ha ordning och reda i koden. Jag kommer att återvända till det här med ordning och reda. För ordning och reda är normalt sett bra att använda sig av. Och när det gäller plugins så är det till och med, skulle jag säga, helt viktigt att använda sig av. Jag säger att man ska prefixa allt och eh, vad menar jag med det? Låt oss säga så här. Jag har en funktion som heter update option. Det är det namnet jag har valt att ge på mitt plugin. Det där är ett dåligt namn på en funktion. Update option säger ingenting om vilket plugin som det här hör till och så vidare. För att vara säker på att eh, om man klickar någonstans som resulterar i att funktionen update option ska köras så rekommenderar jag varmt att man döper funktionen till någonting som relaterar till just det här pluginet. Exempelvis skulle ett bra namn skulle kunna vara Mitt-plugin update option. På det sättet så råder inte några tveksamheter om vilken funktion med namnet update option som ska köras. Det kanske kan finnas 44 stycken plugins installerade på en sajt och hälften av dem kanske har använt ordet update option för att Wordpress ska veta vilken update option jag menar så skulle jag starkt rekommendera att man använder sådana här prefixar på saker och ting. Settings till exempel är inget bra namn på en variabel. Settings har nog de flesta pluginsen. Jag skulle nog bättre säga att om du döper din variabel till mitt plugin settings så blir det avsevärt svårare för något annat plugin att komma och, och trampa på mina marker så att säga. Så det där var en liten intro till hur plugins funkar och lite grann vad man har plugins för i WordPress världen.